Lektion 1. Hälsningar och önskemål. Hej Anna, hoppas att du har en fantastisk dag. Hej John, tack. Jag önskar dig en fantastisk dag också. Tack. Förresten, har du någonsin försökt lära dig engelska genom låtar? Ja, jag har. Det är roligt och hjälper till med ordförråd. Har du några engelska favoritlåtar? Definitivt. Jag tycker om att lyssna på poplåtar. De har fängslande låtar och enkla texter. Det är sant. Några rekommendationer? Vad sägs om Shape of You av Ed Sheeran? Det är populärt och lätt att följa. Låter jättebra. Jag lyssnar på det. Tack för förslaget. Du är välkommen. Låt mig veta om du behöver hjälp med några texter. Lektion 2. Gör planer. Hej Anna, vill äta lunch efteråt. Hej John, det låter som en bra idé. Perfekt. Vad sägs om att prova den nya sushiplatsen i centrum? Åh, jag älskar sushi. Räkna med mig. Fantastiskt. Ska vi träffas där klockan 13? Låter bra. Vi ses där. Jättebra. Ser fram emot det. Jag också. Tack för att du föreslog det. Inga problem. Mitt nöje. Lektion 3. Uppgradera enheter. Hej Anna. Jag tycker att vi borde uppgradera våra enheter. De är föråldrade och långsamma. Hej John, jag håller med. Det är dags för en uppgradering. Vad föreslår du? Jag hörde att den nya smarttelefonmodellen är snabbare och har en bättre kamera. Det låter lovande. Vad sägs om bärbara datorer? De senaste bärbara datorerna har mer minne och förbättrad processorkraft. Bra att veta. Ska vi besöka elektronikbutiken i helgen? Ja, låt oss gå och kolla in de tillgängliga alternativen. Jättebra. Vi kan jämföra priser och funktioner. Exakt. Det är viktigt att hitta det bästa värdet för våra pengar. Tack för att du tog upp detta. Det är verkligen dags för en uppgradering. Du är välkommen. Låt oss ligga steget före med våra nya enheter. Lektion 4. Resehjälp. Hej Anna, ursäkta mig. Kan du hjälpa mig med mitt bagage? Hej John, såklart. Jag hjälper dig gärna. Tack så mycket. Det är ganska tungt. Inga problem. Vart är du på väg? Jag ska på en resa till Paris. Kan inte vänta. Åh, Paris är en vacker stad. Ha en fantastisk tid. Tack. Har du några resetips? Definitivt. Packa lätt och ta med en bra karta. Det är bra råd.
Jag kommer att ha det i åtanke. Prova också lite lokal mat medan du är där. Jag ska se till att njuta av franska delikatesser. Lektion 5. Undervattensutforskning. Hej Anna, har du någonsin dykt? Jag hörde att det livliga marina livet skulle vara magiskt. Hej John. Ja, jag har dykt några gånger. Det är otroligt. Det låter fantastiskt. Vilken typ av marint liv såg du? Jag såg färgglada korallrev, tropiska fiskar och till och med havssköldpaddor. Wow, det måste ha varit en hisnande upplevelse. Absolut. Det är ett så mångsidigt och fascinerande ekosystem. Är dykning svårt att lära sig? Det kräver lite träning, men det är definitivt värt det. Jag är verkligen frestad att ge det ett försök nu. Du borde. Det är ett äventyr du inte kommer att glömma. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet. Jag uppskattar det. Lektion 6. Kreativt bedrägeri. Hej Anna, hur kan vi undvika misstankar? Vi kan distrahera dem genom att planera en falsk händelse. Hej John. Det är en intressant idé. Vilken typ av händelse? Låt oss organisera en överraskningsfest för vår väns födelsedag. Det kan fungera. Hur håller vi det hemligt? Vi kan sprida rykten om en annan fest samma dag. Smart. Det kommer att avleda deras uppmärksamhet. Vad sägs om dekorationer? Vi kan dekorera en annan plats för att förvirra dem. Det är lömskt men roligt. Vi behöver övertygande lockbete också. Vi kan be några vänner att agera som om de deltar i det falska evenemanget. Lysande. Det kommer att göra överraskningen ännu mer överraskande. Vi måste bara se till att vår vän inte får reda på det. Håller med. Låt oss hålla våra planer hemliga tills den stora dagen. Tack för att du brainstormade med mig. Du är en bra samarbetspartner. Lektion 7. Dela recept. Hej Anna, jag har precis gjort denna fantastiska pastarätt. Vill du ha receptet? Hej John. Säkert. Jag är alltid sugen på att prova nya recept. Jättebra. Det är en enkel tomat- och basilikapasta. Så här gör du. Tack. Jag är redo att ta anteckningar. Koka först pastan tills den är al dente. Förstod det. Vad är nästa? Medan pastan kokar, stek lite vitlök i olivolja tills den är gyllene. Det luktar redan gott. Tillsätt sedan tärnade tomater och låt dem sjuda i några minuter. Låter lätt nog. Vad sägs om basilika? Hacka färska basilikablad och tillsätt dem i såsen strax före servering.
Någon specifik krydda? Ja, strö lite salt, peppar och en nypa rödpepparflingor. Perfekt. Hur avslutar du det? Töm pastan, släng den med såsen och garnera med riven parmesan. Jag kan inte vänta med att prova det. Tack för att du delar. Mitt nöje. Njut av din måltid. Lektion 8. Shoppingäventyr. Hej Anna. Tillsammans är jag säker på att jag är glad att shoppa. Låt oss utforska köpcentret. Hej John, absolut. Jag kan inte vänta med att hitta några bra erbjudanden och snygga kläder. Det låter fantastiskt. Vilka butiker ska vi besöka först? Låt oss börja med varuhuset. De har ett brett urval av kläder. Bra idé. Jag letar efter ett nytt par jeans. Några rekommendationer? Visst, låt oss kolla in denimsektionen. De har olika stilar och storlekar. Perfekt. Jag behöver en ny tröja också. Några förslag på det? Vad sägs om att prova en knäppad skjorta? Den är mångsidig och kan klä upp eller ner. Låter bra. Jag ska hålla ett öga på dem. Vad sägs om tillbehör? Låt oss besöka tillbehörsbutiken nästa. De har trendiga föremål som bälten och hattar. Utmärkt. Jag skulle kunna använda ett nytt bälte. Något annat vi bör leta efter. Om du är intresserad kan vi utforska skobutiken för några bekväma skor. Det låter som en plan. Tack för att du är min shoppingkompis. Inga problem. Det är alltid kul att shoppa tillsammans. Låt oss njuta av vår dag. Jag uppskattar din entusiasm. Låt oss få ut det mesta av det och hitta några fantastiska fynd. Absolut. Lycklig shopping och tack för att du bjuder in mig. Mitt nöje. Tack för att du gick med mig. Låt oss göra denna shoppingresa minnesvärd. Lektion 9. Planer för helgen. Hej Anna. Jag har en idé. Vi borde planera en weekendresa. Hej John. Det skulle vara underbart. När kan jag bestämma mig? Du kan bestämma när som helst före nästa månad. Jättebra. Låt oss välja en destination. Strand eller berg? Jag är öppen för någon av dem. Vad föredrar du? Jag älskar stranden, så låt oss gå med det. Låter perfekt. Vi kommer att njuta av sol och sand. Ska vi boka ett hotell eller leta efter en semesterbostad? Låt oss söka efter en mysig stranduthyrning. Utmärkt. Jag börjar surfa online för alternativ. När vi hittar en plats kan vi planera våra aktiviteter. Vad sägs om snorkling, solbad och beachvolleyboll? Dessa aktiviteter låter fantastiskt. Räkna med mig.
Tack för att du föreslog detta. Jag är upphetsad. Mitt nöje. Det kommer att bli en minnesvärd resa. Lektion 10. Uppdatering av reseplaner. Hej Anna. Jag ville hålla dig uppdaterad om mina resplaner. Hej John. Säkert. Vart funderar du på att åka? Jag har bestämt mig för att besöka Japan för min semester. Det är spännande. När planerar du att åka? Jag siktar på att åka på våren nästa år. Våren är en vacker tid att besöka Japan. Ja, jag ser fram emot att se körsbärsblommor. Har ni gjort några specifika arrangemang än? Inte än. Jag undersöker fortfarande flyg och boende. Låt mig veta om du behöver några rekommendationer. Kommer att göra. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 11. Bedömning av situationen. Hej Anna, ska vi gå tillbaka nu? Jag tror att det är säkert att gå vidare. Hej John. Låt oss utvärdera situationen först. Vad är statusen? Stormen verkar ha passerat och himlen klarnar upp. Det är ett gott tecken. Är vägarna klara och tillgängliga? Ja, jag kollade med myndigheterna. Vägarna är öppna igen. Jättebra. Vad sägs om eventuella faror i området? Jag har inte hört talas om några betydande risker just nu. Det låter som om det är säkert att fortsätta vår resa då. Jag håller med. Låt oss packa ihop och komma tillbaka på vägen. Tack för att du håller oss informerade. Säkerhet först. Absolut. Låt oss fortsätta med försiktighet och njuta av resan. Lektion 12. Beställa på restaurang. Hej Anna. Ja, jag skulle vilja ha några pommes frites. Tack. Noterade. Hej John. Något annat jag kan få till dig? Vad sägs om en cheeseburgare med sallad och tomater? Visst. En cheeseburgare med sallad och tomater. Förstod det. Kan du också lägga till en sida av koleslav till beställningen? Visst. En sida av koleslav. Något att dricka. Jag ska ha en cola, tack. Och vad skulle du vilja ha? Jag ska ta en limonad. Tack. Tack. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 13. Boka taxi för en flygning. Hej Anna. Det rekommenderas att boka en taxi minst 2 timmar innan ditt flyg. Hej John. Det är ett bra råd. Jag kommer att ha det i åtanke. Ja, det möjliggör oväntade förseningar eller trafik. Ska jag boka taxi online eller ringa en lokaltjänst?
Jag föreslår att du ringer en lokal tjänst för enkelhets skull. Okej, jag ska se till att göra det i förväg. Se till att ge dem dina flyguppgifter. Rätt. De måste veta tid och terminal. Det är bättre att ha en bekräftad reservation. Jag vill absolut inte riskera att missa mitt flyg. Tack för att du påminner mig. Jag uppskattar det. Lektion 14. Håll dig motiverad och konsekvent. Hej Anna. Håll mig motiverad och hjälp mig att hålla mig konsekvent. Hej John, det är ett bra tillvägagångssätt. Jag ska göra mitt bästa. Jag tycker det är svårt att hålla sig på rätt spår ibland. Det är normalt att ha upp- och nedgångar. Var inte för hård mot dig själv. Jag uppskattar din förståelse och stöd. Ett sätt att hålla sig konsekvent är att sätta uppnåeliga mål. Det är vettigt. Jag ska försöka dela upp dem i mindre uppgifter. Fira dina framsteg på vägen. Det håller dig motiverad. Det är ett bra tips. Jag kommer att se till att erkänna mina prestationer. En annan idé är att gå med i en stödjande gemenskap eller grupp. Jag gillar den idén. Att vara runt likasinnade människor kan vara inspirerande. Att omge sig själv med positivitet kan göra stor skillnad. Tack så mycket. Ditt råd betyder mycket för mig. Lektion 15. Upprätthålla arbetskvalitet. Hej Anna. Och hur är det med kvaliteten på vårt arbete? Vi bör inte kompromissa med det. Hej John, du har helt rätt. Kvalitet bör alltid prioriteras. Vi bör sträva efter excellens i allt vi gör. Uppmärksamhet på detaljer och noggrannhet är nyckelfaktorer. Det är viktigt att leverera vårt bästa arbete för att behålla vårt rykte. Vi ska aldrig nöja oss med medelmåttighet eller ta genvägar. Kontinuerlig förbättring bör vara vårt tänkesätt. Att söka feedback och lära av misstag kan hjälpa oss att växa. Låt oss ta ansvar för kvaliteten på vårt arbete. Vi borde absolut vara stolta över det vi producerar. Tack för att du betonar vikten av kvalitet. Det är avgörande. Tillsammans överträffar vi förväntningarna. Jag uppskattar ditt engagemang. Låt oss höja ribban. Lektion 16. Planera en semester. Hej Anna, det låter bra. Jag skulle verkligen behöva lite sol och avkoppling. När är du? Hej John, jag planerar att åka nästa månad. Vill du gå med? Det låter frestande. Vart funderar du på att åka? Jag funderar på en stranddestination i Karibien. Det låter som paradiset. Hur länge planerar du att stanna? Jag funderar på en veckolång semester för maximal avkoppling.
Det låter perfekt. Räkna med mig. Jättebra. Vi kan utforska de lokala attraktionerna och njuta av stranden. Jag kan inte vänta med att njuta av solen och varva ner. Det blir en välförtjänt paus för oss båda. Tack för att du bjöd in mig. Jag uppskattar det. Inga problem. Det blir en rolig och minnesvärd resa. Jag är tacksam för möjligheten. Låt oss få ut det mesta av det. Lektion 17. Välja hälsosamma gröna. Hej Anna. Gröna. Det är ett hälsosamt val. Har du det? Hej John. Ja, jag har en favoritgrön grönsak. Vad är det? Jag letar efter några nya alternativ. Jag älskar spenat. Den är full av näringsämnen och mångsidig. Spenat låter bra. Hur brukar du förbereda det? Jag sauterar den ofta med vitlök och olivolja eller lägger den till sallader. Det låter läckert. Jag ska ge det ett försök. Ett annat bra alternativ är grönkål. Det är hjärtligt och näringsrikt. Hur kan jag införliva grönkål i mina måltider? Du kan göra grönkålschips eller lägga till den i smoothies och soppor. Det är kreativa idéer. Jag ska experimentera med grönkål också. Glöm inte broccoli. Det är en annan näringsrik grön. Broccoli är jättebra. Några förslag på matlagning. Ångning eller rostning av broccoli får fram dess smaker. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för tipsen. Du är välkommen. Njut av dina friska gröna. Jag ska. Här är en näringsrik måltid. Lektion 18. Trädgårdsarbetets gåva. Hej Anna. Det är fantastiskt hur givande trädgårdsarbete kan vara. Det är verkligen. Hej John. Jag kunde inte hålla med mer. Trädgårdsskötsel är en gåva vi kan. Det gör att vi kan ansluta till naturen och bevittna dess underverk. Absolut. Att titta på växter växa och blomstra ger glädje. Jag funderar på att starta min egen trädgård. Några tips. Börja smått med lättodlade växter som örter eller tomater. Det låter hanterbart. Vad behöver jag för att komma igång? Du behöver bra jord, krukor eller en liten tomt och frön eller plantor. Jag ska samla in nödvändiga förnödenheter och plantera. Kom ihåg att vattna och ta hand om dina växter regelbundet. Jag ska se till att ge dem den uppmärksamhet de behöver. Trädgårdsskötsel lär också tålamod och uthållighet. Jag är glad att se frukterna av mitt arbete i rätt tid. Det är en underbar resa av tillväxt och lärande. Tack för att du inspirerade mig att starta min egen trädgård. Lektion 19. Hitta tillgängliga resurser.
Hej Anna, du hjälper oss att hitta information så bra. Ja, naturligtvis. Låt mig kolla efter tillgängliga. Hej John, jag är glad att jag kan hjälpa till. Vad letar du efter? Jag måste hitta tillgängliga workshops om fotografering. Det är ett stort intresse. Låt mig söka online för dig. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Jag hittade en fotoworkshop nästa vecka. Vill du delta? Det låter perfekt. Vänligen registrera mig för det. Visst. Jag registrerar dig till workshopen direkt. Jag är glad att lära mig och förbättra mina fotografiska färdigheter. Det är en fantastisk möjlighet att utveckla din passion. Tack igen. Du kommer alltid igenom. Det är mitt nöje. Jag är här för att stödja dig. Jag är tacksam för din hjälp. Du är fantastisk. Tack så mycket. Njut av workshopen och ha en fantastisk tid. Jag ska. Du är bäst. Lektion 20. Skydda personliga tillhörigheter. Hej Anna. Vikten av personliga tillhörigheter. Det är bara frustrerande att förlora dem meda. Hej John, jag förstår helt. Vad hände? Jag tappade plånboken igår. Jag kunde inte hitta det någonstans. Det är stressande. Har du återgått dina steg? Ja, jag kollade alla platser jag besökte, men ingen tur. Har du försökt kontakta de platser du besökte? Inte än. Jag borde ringa dem och fråga om min plånbok. Det är en bra idé. De kanske har hittat det. Jag hoppas det. Att förlora viktiga kort och ID är ett krångel. Det är alltid bättre att vara försiktig och hålla tillhörigheter säkra. Du har rätt. Jag kommer att vara mer uppmärksam i framtiden. Överväg dessutom att hålla säkerhetskopior av viktiga dokument. Det är ett smart förslag. Jag ska också göra digitala kopior. Det är ett extra lager av skydd för dina värdesaker. Tack för ditt råd. Jag uppskattar det. Inga problem. Hoppas du hittar din plånbok snart. Jag också. Tack för att du är stödjande. Lektion 21. Anpassa ditt boende. Hej Anna. Naturligtvis. Vad är dina preferenser för ditt boende? Hej John. Jag föredrar ett mysigt rum med naturligt ljus och en bekväm säng. Det låter härligt. Vad sägs om platsen? Jag skulle vilja att det ska vara centralt beläget, nära till bekvämligheter och kollektivtrafik. Bra val. Har du någon specifik budget i åtanke? Jag letar efter något prisvärt men ändå rent och välskött.
Förståeligt. Finns det några måste ha bekvämligheter för dig? En pålitlig wifi-anslutning och ett privat badrum skulle vara perfekt. Noterade. Vill du bo på ett hotell eller överväga andra alternativ? Jag är öppen för alternativ som pensionat eller semesterbostäder också. Det utökar möjligheterna. Hur länge kommer du att stanna? Cirka en vecka, så något med en bekväm incheckningsprocess. Jag kommer att ha det i åtanke när jag letar efter boende. Tack så mycket. Din hjälp uppskattas mycket. Inga problem. Jag vill se till att du har en bekväm vistelse. Du är väldigt snäll. Jag har tur att ha dig som vän. Känslan är ömsesidig. Ta hand om dig och njut av din resa. Lektion 22. Att vara förberedd med kopior. Hej Anna. Avancerade är viktigt. Har du tagit med dig kopior av? Hej John. Ja, jag tog med kopior av alla nödvändiga dokument. Det är ett smart drag. Det är alltid bra att ha backup. Absolut. Du vet aldrig när du kan behöva dem. Har du gjort kopior av ditt pass och ID? Ja, jag har flera exemplar i min väska och på hotellet. Bra tänkande. Det är en säkerhetsåtgärd som alla bör vidta. Jag har också digitala kopior sparade på min telefon och e-post. Det är ännu bättre. Det är bekvämt och tillgängligt. Jag lärde mig av tidigare erfarenheter och nu är jag mer förberedd. Det är alltid bättre att vara proaktiv och undvika krångel. Jag kunde inte hålla mig mer. Det ger sinnesfrid. Tack för att du delar dina tips. De är värdefulla. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Din uppmärksamhet på detaljer är lovvärd. Jag uppskattar det. Tack så mycket. Det är viktigt att se upp för varandra. Du har rätt. Vi är ett fantastiskt team. Tack igen. Lektion 23. Välja rätt bälte. Hej Anna. Jag tror att ett svart bälte med medelbredd skulle vara perfekt. Hej John. Jag håller med. Det är ett mångsidigt val som passar bra med många outfits. Absolut. Det är ett klassiskt och tidlöst tillbehör. Vilket material föredrar du för bältet? Jag gillar läderbälten för deras hållbarhet och stil. Läderbälten är ett populärt val. De lägger till en touch av elegans. Det är sant. Plus, de tenderar att hålla längre. Har du en specifik spännestil i åtanke? Jag föredrar en enkel och snygg spännedesign. Jag tror att det skulle se bra ut. Det är ett rent och modernt utseende. Tack för din input. Jag uppskattar din modekänsla.
Inga problem. Jag tycker om att diskutera stilval. Det är alltid bra att ha en andra åsikt. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Moden handlar om personligt uttryck. Du har rätt. Och ditt råd är värdefullt. Tack igen. Lektion 24. Matlagningsglädje. Spaghetti carbonara. Hej Anna. Vad är din favoriträtt att förbereda? Hej John. Jag tycker om att göra spaghetti carbonara. Det. Läckra. Kan du dela receptet med mig? Visst. Det är en enkel men smakrik pastarätt. Vilka är de viktigaste ingredienserna för carbonara? Du behöver spaghetti, ägg, pancetta eller bacon, parmesanost och svartpeppar. Det låter lätt nog. Hur lagar du det? Koka först pastan tills den är al dente. Stek sedan pancetta tills den är krispig. Och såsen? Vispa ägg, ost och peppar tillsammans i en separat skål. Kombinera sedan allt. Några tips för att göra det extra gott. Se till att kasta den heta pastan med äggblandningen snabbt för att skapa en krämig sås. Jag kan inte vänta med att prova det. Tack för att du delar. Lektion 25. Miljömedvetna konsumenter. Hej Anna. Ja, konsumenterna blir mer medvetna om sin miljöpåverkan. Hej John, det är sant. Människor är mer medvetna om hållbarhet nu. Det är fantastiskt att se denna positiva förändring i konsumentbeteendet. Absolut. Människor gör grönare val i sitt dagliga liv. Har du märkt några specifika trender inom miljövänliga produkter? Ja, det finns en växande efterfrågan på återanvändbara föremål som vattenflaskor och shoppingpåsar. Det är fantastiskt. Det bidrar till att minska avfall och plastförbrukning. Många företag erbjuder nu också miljövänliga alternativ. Det är uppmuntrande. Det är viktigt för företag att prioritera hållbarhet. Definitivt. Kunderna uppskattar och stöder miljömedvetna varumärken. Finns det några andra sätt som konsumenterna kan göra skillnad? Ja, vissa väljer elfordon för att minska utsläppen. Det är ett smart val. Det hjälper till att bekämpa luftföroreningar. Återvinning och kompostering är också populära metoder. Det är inspirerande att se individer ta ansvar för miljön. Absolut. Varje liten åtgärd räknas för en grönare framtid. Tack för att du diskuterar detta ämne. Det är viktigt att sprida medvetenhet. Lektion 26. Beach Getaway Bliss. Hej Anna! Några rekommendationer för en fantastisk strandsemester. Hej John. Jag föreslår att du besöker Maldiverna. Det är ett tropiskt paradis.
Det låter fantastiskt. Vad gör det speciellt? Maldiverna erbjuder orörda vita sandstränder och kristallklart turkosa vatten. Ja. Finns det några speciella öar du rekommenderar? Jag föreslår att du utforskar Mafushi eller Bora Bora för deras hisnande skönhet. Finns det några vattenaktiviteter att prova där? Definitivt. Du kan snorkla, dika eller prova paddleboardning. Låter som mycket roligt. Finns det några lokala rätter att prova? Det maldiviska köket erbjuder läckra fisk- och skaldjursrätter som tonfiskcurry och garudhia. Jag börjar bli hungrig redan. Vad sägs om boende? Det finns lyxiga orter och mysiga bungalower vid stranden att välja mellan. Det låter perfekt för en avkopplande semester. Tack för förslaget. Lektion 27. Effektiv kommunikation. Hej Anna. Har du några tips om hur jag strukturerar mina svar och ger konkreta exempel? Hej John, definitivt. Börja med en introduktion och stöd sedan dina poäng med tydliga exempel. Det är vettigt. Hur kan jag säkerställa god ögonkontakt under samtal? Håll ögonkontakt med personen du pratar med och undvik att titta bort för ofta. Jag kommer att ha det i åtanke. Vad händer om jag behöver tänka innan jag svarar? Det är okej att ta en stund att samla dina tankar. Undvik bara långa pauser. Jag förstår. Hur kan jag göra mina exempel mer konkreta? Använd specifika detaljer och verkliga situationer för att illustrera dina poäng. Så istället för att säga jag gillar djur, kan jag säga jag har en husdjurshund som heter Max. Exakt. Personliga exempel gör dina uttalanden mer levande och relatabla. Jag ser vikten av att ge konkreta exempel nu. Tack. Lektion 28. Problemlösning tillsammans. Hej Anna. Jag är inte säker på hur man får ett positivt resultat. Några idéer? Hej John, jag förstår. Låt oss be personalen vid informationsdisken om hjälp. Bra idé. De borde kunna hjälpa oss. Tänk om de inte vet svaret. Om de inte vet det kan de rikta oss till någon som gör eller tillhandahåller alternativa lösningar. Det är lugnande. Hur kan vi närma oss personalen artigt? Börja med att hälsa dem och förklara situationen lugnt och respektfullt. Och om vi behöver ytterligare förtydligande eller hjälp? Ställ artigt uppföljningsfrågor för att säkerställa att vi förstår deras vägledning fullt ut. Jag förstår. Det är viktigt att ha en positiv och tålmodig attityd, eller hur? Absolut. Att vara artig och tålmodig kan leda till bättre resultat. Tack för din vägledning. Jag känner mig mer självsäker nu. Lektion 29. Strandmodevibbar.
Hej Anna, har du sett några specifika stilar för strandkläder? Hej John, definitivt. Vad sägs om en bikini med hög midja? Det är trendigt och smickrande. Det låter intressant. Finns det andra populära val? Baddräkter i ett stycke med utskärningar och livfulla mönster är också på moding. Vad sägs om tillbehör? Några rekommendationer? En bredbrättad hatt, överdimensionerade solglasögon och en strandväska kan komplettera utseendet. Jag förstår. Vilka färger är populära den här säsongen? Ljusa och djärva färger som korall, turkos och neonnyanser är trendiga. Det är fantastiskt att veta. Vad sägs om skor till stranden? Flip-flops, sandaler eller till och med vattenskor är bekväma alternativ för sanden. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för modetips. Lektion 30. Smidig utcheckningsprocess. Hej Anna, vet du om det kommer att tillkomma några extra avgifter för sin utcheckning? Hej John, jag kan fråga om det för dig. Låt mig prata med receptionen. Det skulle vara jättebra. Fråga om det finns en avgift och vad beloppet är. Visst, jag ska få informationen åt dig. Det är viktigt att klargöra i förväg. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp med att lösa detta. Inga problem. Det är alltid bra att ta itu med eventuella avgifter i förväg. Absolut. Jag vill undvika överraskningar när jag checkar ut. Jag förstår. Låt mig bekräfta detaljerna med personalen. De kommer att ge tydlighet. Jag väntar på ditt svar. Tack igen för att du hjälpte mig. Lektion 31. Ska du åka på en resa? Hej Anna, stanna god morgon. Ska du på en resa? Hej John. Ja, jag planerar en semester. Jag behöver en paus från jobbet. Det låter spännande. Vart funderar du på att åka? Jag funderar på en stranddestination. Någonstans med sol, sand och avkoppling. Det låter underbart. Har du bestämt dig för en specifik plats? Jag funderar på att besöka en tropisk ö. Det är en drömdestination för mig. Det är fantastiskt. Hur länge planerar du att stanna där? Jag planerar att stanna i ungefär en vecka. Det blir en trevlig tillflyktsort. Reser du ensam eller med någon? Jag åker med en grupp vänner. Det blir en rolig och minnesvärd resa. Det låter som en bra idé. Har du bokat ditt boende än? Ja, vi har bokat en strandvilla. Det kommer att bli fantastiskt. Jag är säker på att det kommer att bli det. Har ni några aktiviteter planerade? Vi planerar att koppla av på stranden, prova vattensporter och utforska den lokala kulturen. Låter som en perfekt semester.
Jag hoppas att du har en fantastisk tid. Tack så mycket. Jag ska göra det mesta av det och skapa vackra minnen. Jag är glad att höra det. Njut av resan och ta massor av bilder. Jag ska. Tack för dina lyckönskningar. Jag delar höjdpunkterna med dig. Jag ser fram emot att höra allt om det. Säkra resor. Lektion 32. Konstuppskattning. Hej Anna. Har du någonsin utforskat olika former av konst? Hej John. Ja, jag tycker att konst är fascinerande. Det är ett vackert sätt att uttrycka kreativitet. Det är fantastiskt att höra. Vilka konstformer tycker du mest om? Jag uppskattar olika former, men jag tycker särskilt om att måla och fotografera. Det är underbara val. Vad tycker du om att måla? Jag älskar hur målningar kan väcka känslor och berätta historier genom färger och penseldrag. Det är sant. Och vad drar dig till fotografering? Fotografering fångar ögonblick i tid och kan förmedla kraftfulla budskap visuellt. Jag håller med. En annan form av konst jag tycker om är skulptur, särskilt när det är i offentliga utrymmen. Skulpturer kan ge en unik touch till omgivningen och göra det mer intressanta. Absolut. Varje form av konst har sin egen charm och betydelse. Det är så sant. Det är fantastiskt hur konst kan tolkas olika av varje person. Konst har verkligen kraften att inspirera och provocera tankar. Det gör det verkligen. Jag tror att alla kan hitta något de resonerar med i konstvärlden. Konst öppnar upp nya perspektiv och låter oss uppskatta skönhet på olika sätt. Väl sagt. Låt oss fortsätta utforska och uppskatta konst i alla dess former. Absolut. Här är för att omfamna kreativiteten som omger oss. Lektion 33. Aktivt lyssnande. Hej Anna, aktivt lyssnande är viktigt. Låt oss använda denna strategi i vår kommande konversation. Hej John. Jag håller helt med. Aktivt lyssnande hjälper oss att förstå och ansluta bättre. Absolut. Det handlar om att helt fokusera på högtalaren och ge vår odelade uppmärksamhet. Det stämmer. Det är viktigt att undvika distraktioner och verkligen engagera sig i konversationen. Aktivt lyssnande innebär också att erkänna och svara på talarens ord. Ja, det visar respekt och uppmuntrar till ett meningsfullt utbyte av idéer. Exakt. Vi kan använda tekniker som att nicka, upprätthålla ögonkontakt och ställa klargörande frågor. Dessa tekniker visar att vi verkligen är intresserade av vad talaren har att säga. Aktivt lyssnande innebär också att undvika att avbryta och låta talaren avsluta sina tankar. Ja, det är viktigt att ha tålamod och ge andra utrymme att uttrycka sig fullt ut. Genom att aktivt lyssna kan vi förstå olika perspektiv och bygga starkare relationer.
Det är så sant. Det främjar empati och skapar en positiv kommunikationsmiljö. Låt oss öva aktivt lyssnande i vårt kommande samtal och stödja varandras idéer. Jag är allt för det. Aktivt lyssnande kommer att förbättra vår förståelse och göra vårt samtal mer fruktbart. Tack så mycket. Jag uppskattar ditt engagemang för aktivt lyssnande. Låt oss ge det vårt bästa. Lektion 34. Skapa engagerande innehåll. Hej Anna! Definitivt kan vi skapa engagerande innehåll för plattformar. Hej John, jag håller med. Engagerande innehåll fångar publikens uppmärksamhet och håller dem intresserade. Exakt. Vi bör fokusera på att producera innehåll som är informativt och underhållande. Det är nyckeln. Det är viktigt att tillhandahålla värde och göra vårt innehåll roligt att konsumera. Vi kan använda berättande tekniker för att göra vårt innehåll mer relaterat och engagerande. Storytelling är ett kraftfullt verktyg. Det hjälper till att skapa en kontakt med publiken. Vi bör också överväga att integrera visuella och interaktiva element i vårt innehåll. Visualisering och interaktivitet gör innehållet mer dynamiskt och uppslukande. Det är viktigt att förstå vår målgrupp och skräddarsy innehållet efter deras intressen. Att känna vår publik hjälper oss att skapa innehåll som resonerar med dem. Vi bör uppmuntra publikens deltagande och svara på deras kommentarer och feedback. Att engagera sig med vår publik bygger en känsla av gemenskap och stärker vår relation med dem. Låt oss brainstorma idéer och samarbeta för att skapa övertygande innehåll tillsammans. Jag är upphetsad över det. Vårt samarbete kommer att ge nya perspektiv och kreativitet. Tack så mycket. Jag uppskattar din entusiasm. Låt oss skapa något fantastiskt.